En rekonstruktion av det händelseförlopp där Skatteverket hållit förhör med en kriminell som tillhör ett kriminellt nätverk som bedrivit utpressning med vapenhot mot företagare. Den kriminella har bevisligen vapen på sig vid sitt möte med Skatteverket. I förhör som Skatteverkets skattebrottsenhet haft med Kjell Ekblad så framgår det i förhöret att Ekblads hotelse varit mycket omfattande och av allvarlig karaktär. Inför Skatteverkets förhörsledare så har Kjell uttalat hotelser. Kjell säger att hade djungelns lag fått råda här så hade han tagit en Kalashnikov och skjutit hela familjen i lägenheten. Ale med fru. Kjell säger att hade Sverige haft USAs liberala vapenlagar så hade han redan skjutit Ale för en skada han gjort mot Kjell och hans familj. Kjell säger att människor tar saker olika hårt men trampar någon på hans hjärna och fortsätter att trampa på hans hjärna tills han dör. Så kliver han upp ur graven och slaktar dem totalt. Han finner inga riktiga ord för att säga Kjell är riktigt kränkt och har svårt att hålla sig. Exploderar inombords, och det på grund av Ale. Kjell har sagt att detta måste lösas på ett snyggt sätt. Utdrag från polisinspektör Marianne Hallabro dagboksanteckningar från polisens förundersökning i en polisanmäld rån- och utpressningshärva. Den 10 mars 2011, Sylva Bonander, handläggare Skatteverket, meddelar att Kjell Ekblad sagt att han ska ha vapen på sig. Underrättelseuppslag skrivet. Hennes förundersökningsledare Ove Jäverfelt och kammaråklagare Hedvig Lundblad har tydligen haft kontakt och utbytt information. Ove Jäverfelt tyckte att Sylva Bonander skulle ringa och berätta vad Kjell sagt. Du rullar jag. Kjell Ekblad tilltalad och du har hört vad åklagaren påstår att du har gjort. Ja. Du har nekat. Ja. Vill du kommentera det? Du kommer få frågor av åklagaren och advokaterna sen, men om du vill säga någonting utan frågor först så har du rätt till det. Varsågod. Jag vill nog vänta till åklagaren frågar mig så det blir. Ja. Jag ska bara börja med att fråga dig. Jag läste upp ett antal sms innan. Är det du som har skrivit de sms'en som jag påstår? Det kan jag nog påstå att jag har gjort, ja. Känner du igen? Ja. Och sen så undrar jag, den här filmen som vi har tittat på, är det du på filmen där som man ser? Det man ser är jag på bilden. Och sen så har du sett och kanske följt med i den här utskriften av så att säga, polisen som polisen har gjort, vem som har sagt vad. Tycker du att det är rätt återgett så att säga? Nej, där vill jag påstå att det finns uttalanden och saker som inte hör ihop i sammanhanget. De är tagna från andra händelser, tidpunkter. Det är inte alls samma tidpunkt eller händelser alla de här verbala uttalanden kommer ifrån. Det här är ett hopklipp utav olika händelser. Så det som du har sagt innan till polisen då, att enligt dig så är den här filmen manipulerad liksom, på något sätt av Ale då? Filmen är manipulerad? Nej, det kan jag inte påstå. Men ljud och text stämmer inte överens med filmen. Nej. Och så du leder mig till nästa fråga då, för jag förstår att du förnekar ju att du har hotat Ale Rivinoja. Ja. Och grunden för att du förnekar det, så säger vad är det? Grunden till att jag förnekar hot, det är att avsikten med det jag säger, det är att jag vill ha tillbaka pengarna till staten, till Skatteverket och för momser och grejer. För vi hade ett avtal innan, ett muntligt avtal, jag och Ale, där vi var överens om att han fick lov att låna min F-skattsedel och mitt företag för att driva och göra en vinst där jag skulle kunna få ut ett arvode och tjäna pengar också, då jag för stunden var bara förtidspensionär och hade väldigt låg inkomst. Då fick jag en insyn i det här företaget där det var väldigt lönsamt med det här företaget. Det tjänade så mycket pengar. Och jag var intresserad av att tjäna pengar jag med, utan att behöva göra allt för mycket själv. För att jag var förtidspensionerad och sjuk och skadad. Jag är fortfarande skadad, ännu mer skadad än vad jag var då. Jag ställer frågan så här, jag ska ställa om min fråga och ställa den så här istället. När du säger att du har synpunkter på den här filmen med ljudet då framförallt. Har du sagt det här som jag påstår att du har sagt, att du ska avrätta honom och att han ska slaktas i skogen? Och det finns ju flera sådana uttalanden som i alla fall jag hade uppfattat som hotfullt om de hade sagt. Har du sagt det?
Jag kan inte med säkerhet säga vilka ord han har, men jag känner igen många dialoger, men jag känner inte igen dialogerna för denna stunden, för detta tillfälle, utan en del av de här uttalanden så har kommit fram vid andra tillfällen, både tidigare och efter. Den här, det pratas om 10 000 här. Ja. Kort bara, varför vill du att Ale Rivenoma ska ge dig 10 000? Jag försökte få Ale Rivenoma att visa sitt goda intresse för den skada han har åsamkat mig, att han ska åtminstone börja med att betala mig 10 000 kronor för att visa sin goda vilja med det han har ställt till med, att börja återbetala. Och det är inte frågan om att han ska återbetala till mig, för det är frågan om att han ska göra rätt för sig mot staten för det han har åsamkat staten, som i andra hand skadar mig som det har gjort nu. Han har förstört hela mitt liv, den här Ale här. Kjell, är det skatteskulden då som hamnar på din F-skattesedel? Ja, bland annat den. Ja. Plus ett arvode på 700 000 som är utlovat till mig. Och det var även sagt att det fick inte komma några olägenheter, som jag sa. Inga skatteskulder, inga momsskulder eller något dylikt fick komma. Ingen kriminellt i det här med att låna mitt företag. Han har misskött alla dessa punkter och åsamkat mig stor skada. Men då har inte jag fler frågor till dig, tack. Okej, advokaten Fågel, varsågod. Nej, tack. Advokaten Kanhägnen. Ja, tack. Kan du dra micken? Jag har bad Kjell ta den här. Den här i mitten då. Det som sades här nu, du sa här att han är skyldig dig pengar, eller indirekt har han väl skulden till staten, men han har belastat dig med massa skatteskulder, menar du då? Ja, eftersom det var en enskild firma så är man ju personligt ansvarig för detta. Och ett visst egenansvar, det har man ju. Men inte på detta vis. Han har åsamkat mig skulder på skatteskulder. Han har åsamkat mig skulder på löner som man inte kan ha, eftersom man måste registrera att man har anställda i ett företag innan man ens kan anställa en person. Och där har Ale åsamkat mig skador. Den totala summan idag uppgår till 2,3 miljoner. Och detta, är det riktigt att du har, om man uttrycker sig så, att du har lånat eller utarrenderat din F-skattesedel till Jag har arrenderat ut både min F-skattesedel och hela mitt företag till Ale med goda avsikter för att tjäna pengar själv och för att det skulle gå bra för dem också då. Så de 10 000, det var en delbetalning, kan man väl säga, utav den stora skulden då. Som det stod både i sms:en och som Ale själv har sett, så är det här faktiskt a konto, som jag kallar det, va. Jag vill ha 10 000 kronor a konto. Det för att jag ville se hans goda vilja och ha en avsikt för att göra rätt för sig mot mig. Och det har han inte visat på något sätt. Tvärtom. Nu har inte jag gjort polisanmälningar personligen. Hade jag gjort detta så hade vi suttit flera gånger i rätten här, för att jag har säkert 10-tal punkter jag skulle kunna stämma Ale på. Okej. Och hur är det, du säger här att du inte har uttalat de orden som vi fick höra genom inspelningen av den här filmen då, eller uppspelningen av den här filmen, och kan det ha hänt att du i något annat sammanhang har använt hårda ord mot? Ja. Jag har problematik med ADHD, svår ADHD-damp. Det är svårt för mig att uttala mig till en person om jag är arg eller aggressiv eller blir utsatt för en kränkning. Då är det svårt för mig att säga det på ett normalt sätt, utan jag överreagerar väldigt lätt med mina verbala ord. Men min avsikt är ju inte att det ska vara ett hot. Ett hot, det är stor skillnad på ett hot och få ut det man vill utav. Jag tror, Kjell, det advokater var ute efter, om orden som har skrivits ner av polisen och som vi har lyssnat på en film idag med ljud. Ja. Om du har yttrat de orden vid något annat tillfälle eller vid det här tillfället eller inte alls? Vid något annat tillfälle har många utav orden uttalats. Okej. Det är ditt svar på den frågan. Det är mitt svar på den frågan, ja. Då var jag klar, ja. Tack så mycket. Advokaten Löfrup, någon fråga? Jag har egentligen bara någon enstaka fråga. Ale sa ju att Mats skulle vara med därför att han kände till sakerna runt omkring.
det här som ni skulle prata om. Stämmer det att det var Mats syfte med att vara med på mötet? Eller? Nej, jag vet inte. Mats hade väl inget direkt syfte med att vara med egentligen. Däremot så var han ett bra stöd för mig när jag träffade Ale. För att jag vet faktiskt inte var jag har Ale någonstans. Så Mats stöttade mig mer eller mindre som vän i den frågan. För att jag var osäker på Ale. Han har redan åsamkat mig stor skada och jag visste inte vad han skulle kunna åsamka mig mer för skada. Nej. Så jag kände ett stöd att ha Mats med mig vid det här mötet. Ale hade ju hans viktigaste sak, det var ju den här bilen och få tillbaka bilnycklarna. Det har ju inte med saken att göra. Det är helt ovidkommande. Det absolut inte. Det har ju han även stämt min kusin som var här tidigare på det här och fått fel i sak. Ja, men var det någonting som Mats hade att göra med den här bilen eller? Inte alls. Nej, inte alls. Nej. Ja, tack. Tack så mycket. Någon ytterligare fråga? Stannar vi där. Ja, hejsan. Mitt namn var Ale Rivno igen. Ja, hej. Hejsan. Jag har fått lite papper om dig här och jag fick ju lite... Det är ju så att det pågår ju en... Ove Jäverfält har ju Ekobrottsmyndigheten parallellt hållit på med lite papper. Det kanske du känner till. Vem var så det heter? Ale Rivno, ja. Okej, ja. Ja. Nej, det... Jag vet vem han är och jag vet att han är men jag vet inte exakt. Det kanske du känner till den här förundersökningen, underrättelsen om beslutet, alltså på det här övergreppet på videon som det var då, som den som du lagt ner. Det var ju så att bilen hamnade på Bandido, så jag gjorde en anmälan om det. Ja, jag känner till det. Ja, men känner du till varför polisen inte hämtade bilen? Så att man hade... Nej, är det här, alltså har du någon mer så direkt fråga angående, för jag sitter lite pressad till det här. Ja, det som är lite ja, precis, men det som du har lagt ner här är ju, det är ju polisen som har sagt till mig att jag skulle gå till det här mötet. Ja, det är till. Ja, men är det väldigt, för då, det blir liksom lite vållande där på något vis, och det är klart att hur kan man bara lägga ner det? Ska jag göra något? Menar du med vållande? Vållande? Ja, man det blir polisen som ser till att det här händer. Nej, polisen kunde väl inte ana att något sånt här skulle hända. Om jag också sa Jo. Så handlar det väl om den här bilen som var borta, och de tänkte väl att det var bra att du kan få tillbaka den bilen. Men jag kan ju liksom inte kommentera vad de har sagt till dig, för det känner inte jag till. Ja, precis. Jag ringer ju. Men jag hanterar liksom bara det. Så har du någon mer fråga kring just det här som jag har lagt ner nu övergreppet då? Ja, för det är ju det att jag skulle vilja ha då handlingarna då inskickat till min advokat. Inte riktigt. Vad är det? Hur får du att lösa problemen om jag har 10 000 år så här som det? Då kan du lösa de här problemen med mig. Hur? Alltså om jag gör det på en själv, om du gör det på ett annat sätt med bytesaffärer, eller vill ha mer tid på det och lösa det. Jag vet inte alls. Men den situationen du talar om för mig att du inte ger pengar eller det finns ingen ursäkt med den. Den situationen du talar om för mig att du inte gör detta, då är det därför att du åker hem och till socialt miljö och pratar även med online. Den situationen så har jag redan betalt en dödsdom för dig. Jag avrättar dig rätt där. Det här menar jag med lite ord nu. Han är redan död nu. Jag har faktiskt sett till. Jag avrättar dig. Det här är alltså, lyssna på mig. Nu pratar inte längre. Du fattar dig själv att jag har tagit in folk i detta. Jag vill ha situationen. Du vet ju själv att du inte har hämtat bilen när du stått på det. Alltså nu pratar vi om en anledning som är större än något som du någonsin har varit med om i hela ditt liv. Och det kan jag sätta mitt liv på. På grund av de utsträckningar, de personer du känner genom din. Så, tittar jag på. Du vet inte att jag har 30 straff på mig. Vi får ha fått avsluta på 10 och halvdelen. De flesta. De flesta poäng om en månad. Och det är jag har 30 straff. Och de är mellan en månad och 6 år. Och jag har pratat om grymhetsminuten i hela världen.
Jag sitter ihop med holländarna varje gång. Jag sitter ihop med amerikanerna och pågubbar på Kumlabunken. Och får mina kontakter. Jag sitter ihop med alla organisationer som du kan uttala namnet på. Och jag har redan betalt pengar för att han ska bort. Pengar ligger i deras hand. Jag får offra allt. Jag skulle köpa hus med honom. Jag får 400 000 för mitt hushåll. Och jag är fast med nyckel som de får när jag ringer upp dem. Och det är för att huset bort och slaktas i skogen. Om inte du och jag kommer med en överenskommelse som ger en lösning till dig och mig. Sen om du också går med makt, gör också med makt. Där har du någon du kan göra en lösning med. Om du får in pengar och makt, och vi kommer med det. Då får ni få den dialog. Men den gäller i den här. Och den lösning som jag har på nu, då det gäller skatter, då det gäller människor, och en fängelsedom för mig, som får jag just på mig. Det är inte att vänta mig. Och anledningen till det, när de kommer in med två bunker papper med Skatteverket, och den bunker var din. Och jag har aldrig i mitt liv vattnat i eller vore någon hade redan den framför sig ihop med mitt företag. De har kollat dig på internet. De har kollat mig på internet. Och de har redan sammanfört våra kopplingar så här. Vad det gäller inköp, försäljningar och allting. Det är ingenting som jag har lagt i. Det är ingenting som kanske du har gjort. För du får en frihet på sin helvete med åtgärder. Och jag med. Det kan man ta på. Ja. Jag har haft honom som konkurrent att inte jag ska sitta på summorna. Jag har inte haft det som ett ditt företag. Och mina personer med Kina och paketerna hem till dig. De har haft det ut. Och det är ni två som har gjort det tillsammans, inte jag. Jag är den som har blivit offerram här. Och jag får upp den här smällen. Och jag är fel person och gillar mig när det gäller sådana saker. Jag ska inte sitta och hota dig om inte jag menar det. Alltså hotar dig, det är på grund av att jag talar om för att du nu ska förstå allvaret med det här du har gjort. Jag tittar i ögonen och jag menar det. Jag tror att det kan vara lite annat. Jag hoppas att det är lite annat. Jo, det är mycket bland mig. Vad har jag där innan? Bara för att jag får bara eller med det. Är det inte så? Det är inte att jag hade varit så vidare att jag hade gått med det. Ja, det släppte bara eller vad kan det vara på min på polisen eller som på honom där? Så kan det är jävla blod. Det är fan inte att sitta på det för att med polisen. Det är hela fallet som är att det är mycket. Det är inte som på det. Du förstår att den här frågan slutar jävligt illa. När jag säger att jag ska avrätta dig, så pratar vi om 24 timmar max. Eller om du gör med dig, tills vi hittar dig. Och har du någon släpp för livet? Har du någon släpp för livet? Har du någon släpp för livet? Det gäller de här smittarna som jag behöver. De har fått sagt. Det gäller din bror. Många ska riktigt sluta stöten av. Och dig kommer jag sätta en styrning och göra vad jag vill. Det är jag generellt på det. Ibland är det ju en gång. Jag behöver inte göra det. Nu är jag själv. Jag friskar och har livet på det. Jag menar, jag är så lätt. Jag pratar. Jag är så lätt till det. Det är vi som gör det och sköter det. Vi gör det och försöker ta det. Det betyder det. Det är en bit tid. Jag tror det är inget för mig om. Och för mig är det att när vi ska betala lönen så är vi skulle få lönen allt. Vi blir med det är viktigt för det. Och hon var med när vi blir men vad har det med mig att göra? Vi hade problem med början. Och mina bekymmer, det var innan jag kom in i bilen.
Vi ber mig hjälpa mig med det, för över pengar och fixa en kille för att han fick pengar och betala pengar till delen för att han var på det. Jag gjorde allt som du sa. Det var fan inte så att jag gick med det. Det smällde här och nu. Fattar du det? Fattar du det eller? Jag vet det. Jag kommer nu med det här. Det är inte bekymrad ibland till det. Det är helvete för det hemma. Eller det är det. Så jag vill se det. Jag är överenskommelse med dig. Det ni ska göra rätt för med det som ni snackar om här löpet. Nej, du gör det. Du är osäker på mig. Det är möjligt att göra en överenskommelse med. Men det ska bundra in pengar. Idag ska jag ha ingen då åka på min resa hem. 10 000 kronor i handen. Vänta! Jag ska inte höra på ett vänta någonstans. Jag ska gå till banken. Ta ut det. Hur du har börjat mitt av. Det är osäkert. Det är osäkert. Annars kommer jag, när jag kommer nu, ringa ett samtal. Det är splittring i verkstallånen jag har med kontantkort som kan knulla totalt. Sen är det jag som får att jag vill få det. Jävla skiten är det. Men det är jävla skiten det är. Det är jävla skiten. Jag har fått mig till det jag säger hela tiden. Jag tycker själv att det där har jag velat göra helt snabbt. För att jag jobbar ut. Och att jag verkligen har försökt att hjälpa dig. Och Kristina, jag har verkligen jobbat. Du vet att jag jobbar på röven. Jag har inte sett en krona utan att fråga mer. Och du vet att det där är en parent mot Bandidos. Som är organisation med 12 000 medlemmar i Europa. Man kan du öppna hela din familj på en sån sak. Det är det och hela Bandidos. Det är ditt ansvar att ta hand om din fru som får en vattnan och kriminell organisation. Det är fan tänkte de med dig. Vad ska man göra? Vad är in vid Kina till Kina skatteverkets sökklart och till revolution? Kommer inte undan. Som tar jag lite på till det får sitta henne efter detta samtal och snacka ibland. Lämna henne där. Och vill du, eller hon, att han växade på här. Var de har fått. Men det enda som kan överleva dialogen med Gud, det är att vi gör rätt för det. Och jag har testat folk som är gå och elda upp sig och sjuka. Alltså, vi pratar om en minut tillbaka i sin styrelsebrydning. Och då pratar vi om att varje gång vi sätter i bilen så vet att när vi vrider på pengen så smäller det kanske. Varje gång vi öppnar en bild till en lägenhet så smäller det kanske. Varje gång vi öppnar påsen och påsen så smäller det kanske. Vi andas. Det kan vi få en förbindning som vi aldrig vet med vad som är. Varje gång vi äter så kan vi bli ute. Varje gång vi vänder om så vet att där kan vi stå någon och sätta tiden i samma sted. Och då jag får 24 timmar är det viktigt. Och när du lämnar så han på en 10-lapp i min hand, cash. Sen kan vi föra dialogen om hur vi ska göra upp rätten. Och de här 10 000 om du vill, så ska jag ta med upp det en framför dig. Och tacka mig så om det. Om du säger rätt med så gör jag det. Sen ska du förstå allvaret med vad som händer efter detta. Och jag har redan sagt att jag har allt ansvar för det hela. Du har inget liv längre, om du inte gör rätt för det. Du har visat mig en sån instabilitet bara gäller att få teknisk ord när det gäller sådana saker som där det var om löpet där att jag skulle utsätta för rätt. Det är inte rätt att kasta det. Det är inte så. Du gör det så här, jag skattar det ut. Det ligger inte så här på det. Alltså kulan är med människor. Det vet man inte så mycket. Jag kan inte prata. Men det är fan. Utreda världen där istället. Det är hela systemen alltså. Alltså, det är
Nej, jag förstår det, men det var inte. Du tror inte sätta det på sönder. Eller, vänta nu. Det är ju på Henrik. Och han ska ta sitt ansvar med det. Det får han det. Det får han det. Och nu är det inget för mig. Men det är mig. Det är fan vad det är med folk att bli det. Det är vad han är det. Det är inte knappt. Han kan inte göra det. Han kan inte göra det. Han har inte gjort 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 det. Jag tänkte på det. Du ska inte titta på det. Det kan man göra. Och det får vi bli så som jag säger. Man kan inte titta på vad man kan göra. Jag har bara en dialog nu. Jag sa 10 000 handlar. Du ska åka härifrån. Och du är skyddat hela tiden. Titta på det du är samtal. Men tills dess att vi har den här påsen är det bara där som gäller. Att det är att det är på ljus som inte är förra gången. Det är inte så här. Okej, vi skiter i det. Jag skulle ha en hållare bara rätt upp och ner. Det var det jag tänkte. Nu har du chansen att få. Jag har aldrig i mitt liv gett någon på chansen när jag har sådana här saker. Jag har fått innan. Det visste det sista var. Vad är det? Jag har fått prostitution. Jag har fått prostitution. Och jag som det där barnsligt att prata om. Men jag betyder inte hur som veta. Så var det redan organiserad. Jag får ta med papperna. Det var det. Och det kan papperna på mig för att hjälpa mig med bokföringen. Eller en revisor i Göteborg som också har kommit till att papper till. Men jag har fortfarande fått en revisor. Jag har fortfarande fått hem 2 sidor från Skatteverket. Och där ser man papperna. Det är en revisor i Göteborg och han som hjälper mig med bokföringen. Inte att det är det. Det är det att jag har med att skattereduktionen. Det har man att ta på överför. Men man har registrering. Jag tror man kan börja jobba igen. Man pratar ju om det. Det är bara. Och det kostar på över 200 000 spänn. Så det är det sista. Inte. Jag som inte är med de här papperna. Jag är inte papperna. Jag ger papperna hemma. Och ändå gör inte detta. Och det gör att Skatteverket kommer hem till mig och kvinnorna. Det är klart. Jag väntar på att hon ska överlämna papperna på åklagaren. Hon ska bestämma vilken straffad. Detta är också som jag ska få. Det är inte inför. Detta är en dag. Det är det som jag kommer till mig. Så kommer jag ihåg. De kan hjälpa mig och vi köper det där ditt liv tillbaka. För att han ska ha en möjlighet. Och tänka lite i henne. Han nu ska komma överens med oss. Det kan jag göra ett annat liv hemma hos dig med företagen. Det finns också med filmen. Känna på mig. Men jag ska få till. För det första, min pension är borta. Jag hade bara fixa upp mig. Jag kan jag ska ha varje månad på barnen. Jag tänker inte det. För det är 2. Straffet. Om det nu så att återrinna den så. Och det är att det blir lite revision och öppna mina bokföring som jag ska till mig. För att inte överlåta till det ditt ansvar. Så ska jag ha varje månad sitter inne. 25 000 spänn. Det är en år för mig. Och de pengarna så att jag levererar ett kontant. Perfekt varje månad. Och om jag ska på en sekund över klockan 00 så är det tydliga i huvudet. Där har inte de killarna som kan jobba med pengarna. Det är inte råd med den personen i jorden. Jag kan inte höra så mycket som jag har tagit till själv. Jag tycker inte det är bekymmer. Jag är inte bra. Jag tror att jag har gjort det. Jag har varit titta för att du ska sätta bilen inte härifrån. När efter vi har fått sina bilar. Vad tror du? Men då är det en organisation. Jag ska pengarna sitta i min hand. Så vill jag. Det är inte min intresse. Och sen är det inte. Jag vet inte blanda in det. Nej. Och för en gång. Att vi har så inom en vecka för att med Afghanistan eller på något annat sätt som kan göra att det inte hamnar i ekonomisk knipa med skattemyndigheten.
För det är den som kostar mig 290 000 kronor. Ja, det är inte det. Jag har inte tänkt det. Jag har fått det här för att bekymmer. Den här är inte så mycket att man inte får bekymmer åt det. Men det har jag hört nu så fan att det är fel. Det är ditt problem. Jag kan inte ha det så här. Jag bor många hem. Kanske jag. Jag kan inte ha det. Jag ska inte ha det. Om du tar så på en av min film, jag tror så att det. Jag är lätt. Jag kan göra det. Jag kan göra det. Om du har den filmen med din kontor, så blir det någon att du har någon att du får ge mig sina polisvänner och de personer i hemmen. Jag har inte förlåtit det. Det tycker jag är planera rätt i det. Alltså, för det är det. Så står jag med det. Kan är det inte med. Och då skapar problemen för oss. Det är inte mig i alla fall. Men det är bättre att göra det. För vi fick alla pengarna. Alla pengarna är inte. Det är dåligt. Jag tycker inte själv på det. Det är inte dåligt. Pengar. Det är så som hon löser. Det är så som hon inte står på hemma. Nu är det på 1 251 000. Då ska jag säga det på hemma. Att pengarna börjar inte pengarna. Och vi som börjar mig och igenom. För att vi inte till och med pengar på detta andra nivå. Och vi börjar. Och pengarna är inte på miljoner. Jag tycker det är 20. Det är bara tillbaks. Nej, men sådana. Bara de pengarna. Det är inte min liv. Jag har inte pengarna till. Det går inte att följa med polisen, eller? Det går inte att följa med polisen. 100% vinstmarginal. Jag har fått med. Alltid något pengar på alla mina nivåer. Det är det som är det. Att du kan föra med 1,3 miljoner.